Vänner, det är dags igen, det är fredag och vi ska göra en white leprechaun. Det är en liten pyssling faktiskt på irländska. Enligt den irländska porten är det en grön liten gubbe som gör massa rackartyg. Och antar att vi gör en blandning med whisky, kalua och mjölk idag. Det är ju att det är 25 år sedan i år som The Big Lebowski gjorde sin fantastiska entré i filmvärlden med The Dude som huvudkaraktär. Och han drack ju som ni alla vet Caucasian. Men den här heter alltså White Leprechaun. Och det gör vi genom att blanda kalua, whisky och så har vi lite gräddmjölk. Så förutom det en liten nypa salt som bryter av lite fint sådär. Och så en massa is i den där. Så, och så skakar vi. Och imorgon är det dags att se filmen. Faktiskt. På Bio Roy. På Bio Roy. Vad ska du ha på dig då? Gissa vad. Då får man nämligen en liten mjölk. Får man väl ta med sånt speciellt. Mums, vill du bara. Och det här, då har vi gjort en white leprechaun och som sagt lite mynta kan man lägga uppe på det, lite topp så för att det ska vara lite irländsk. Vänner, ha nu en fantastisk fredag. Skål! Åh, tjena!